om Sverigedemokraternas historia. För igår medverkade ju partiledaren Jimmy Åkesson i SVTs program Nyfiken på partiledaren. Och en av de frågor han fick handlade om varför han i mitten av 90-talet valde att engagera sig just i Sverigedemokraterna. Då har vi med oss Björn Fries, nybliven vänsterpartist från Blekinge, men som vid den här tiden var socialdemokratiskt kommunalråd i Karlskrona och en av dem som har reagerat mot den här historieskrivningen. Varför tror du inte riktigt på den? Ja, jag kan ju inte avgöra vad Jimmy visste eller inte visste. Det är ju bara upp till honom själv. Men det är ju med min erfarenhet från den tiden, och då pratar jag om hela 1990-talet, så dominerade ju det här med främlingsfientlighet och olika organisationer, diskussionen i Blekinge. Redan innan NSF bildades 1994 så hade vi NSF, alltså Nationalsocialistisk Front. Som från den fram till en bit in på 2000-talet var den stora nynazistiska organisationen i Sverige, som idag kallar sig för Svenskarnas parti. Men vi hade ju innan dess också vitt ariskt motstånd. Och att, jo, men det är ju en sak, men varför skulle Jimmy Åkesson ha kopplat ihop Sverigedemokraterna då så tydligt? Ja, men med även Sverigedemokraterna nämndes ju här, va? Och det var ju alltså människor med direkta kopplingar och som sedermera lämnade Sverigedemokraterna när man skulle snygga till fasaden och gick in i direkt nazistiska organisationer. Robert Westerlund som gick till Info 18 exempelvis. Anders Klarström som kontakter med Nordiska Rikspartiet. Tina Hallengren Bengtsson som jag tror till och med Jimmy också kände vid den tiden. Som lämnade till Nationaldemokraterna. Vi har med oss också Jimmy Åkesson, partiledare Sverigedemokraterna. Välkommen du också. Tack så mycket. Ja, allt detta som Björn Fries nämner här. Hur kunde du missa det? Ja, han nämner ju väldigt lite om mitt parti, utan han tar upp en massa andra organisationer, och det har jag på något sätt försökt förmedla egentligen under hela den här dagen, att det var ju så. Jag vet att man från olika håll, kanske från Björn Fries håll och andra politiska motståndares håll, klumpade ihop alla som kritiserade invandringspolitiken i någon slags gemensam massa och kallade dem för rasister, nazister och så vidare. Men jag menar ju att Sverigedemokraterna skilde ut sig, och framförallt när jag valde att gå med i partiet då i mitten på 95 eller våren 95, så fanns det ju en uttalad ambition från den nya partiledaren att göra upp med detta en gång för alla och kasta ut de enskilda individer som hade kopplingar till men det som Björn Fries. Men partiets rötter var nazistiska. Alltså jag vänder mig mot det här. Nu sa du alldeles inledningen av det här inslaget att partiet tidigare var öppet rasistiskt. Vad bygger du det på? Du pratar om tidigt 90-tal. Ja, jag pratar om det som jag sa att partiet var öppet rasistiskt. Ja, jag vill veta vad ni bygger det på. Öppet och stängt kan man ju diskutera, men jag tog fram några... Ja, ni sa öppet rasistiskt. Ja, låt mig svara då. Jag tog fram ett antal till exempel tidningsklipp från den tiden som är full av skinheads med bomberjackor som ropar Sieg Heil på era egna sammankomster. För mig är det öppet rasistiskt. Partiet har aldrig haft vare sig någon rasistisk grund eller någon nazistisk grund eller någonting sånt. Alltså, kan inte släppa det, för det är själva grundtesen får man vara med i det här, så vad är ja, men det jag måste få lov att reda ut det här, för grundtesen vet, men, i hela du, den här diskussionen. Men du här. Kan väl svara på den här frågan då. Varför behövde ni 1996 då fatta ett beslut om att på era möte fick man inte bära bomberjack och uniformerade klädsla i fortsättningen? Därför måste att det var ett problem. Det året när det du blev medlem så förekom det på den typen era av attribut, och vi ville inte ha det. Jag tycker det var väldigt sunt av den tidens partiledning att säga att vi vill inte se er på våra möten. Men då en sak till då, Jimmy Åkesson, det året som du gick med, då var ju Anders Klarström partiledare, och han hade sin bakgrund i Nordiska Rikspartiet, ja. NRP, ett öppet nynazistiskt parti. Fast jag gick ju med i partiet när Mikael Jansson hade valts till partiet. Ja, men det här var ju samma år som Anders Klarström slutade. Fast avgörande för mig var ju just att Mikael Jansson valdes och uttalade ambitionen att göra partiet till ett konventionellt politiskt parti, städa upp i de här leden en gång för alla. Det var helt avgörande för mig, och det har jag framhållit under hela mitt engagemang. Så det var ett medvetet val du gjorde där, menar du? Ja, alltså från det att jag tog första kontakten med partiet. På den här tiden fanns ju inte internet eller så. Det var väldigt begränsad information man hade tillgång till. Jag skickade telefax till partikansliet, fick ett informationspaket några veckor senare och läste det och tyckte att det stämde inte alls överens med den bild som mina lärare hade förmedlat av det här partiet. Jag tyckte att det var intressant, det motsvarade mina förväntningar ganska mycket. Det var ungefär vad jag visste. Sen löpte det ungefär ett halvår innan jag sen sökte medlemskap i partiet, och då hade Mikael Jansson blivit partiledare
och uttalade en ambition om att skapa någonting annat än det som hade varit. Och jag delade den ambitionen. Men Jimmy Åkesson, får jag fråga dig, för att du satt ju igår i tv och sa att du var ju ganska ung då. Du var ju bara 15 år gammal och du gick med i det här partiet. Hade det varit svårt, skulle det vara svårt idag att säga att ja, det var ett parti med nazistiska rötter, men du kanske inte riktigt förstod? Jag har aldrig haft problem med att tillstå att vi hade de problemen. Att det fanns enskilda individer kopplade till partiet, till och med partiledningar tidigt, som hade kopplingar till nazism, som kanske till och med var nazister. Vi hade också en period mellan ungefär 91 och valet 94 där partiet radikaliserades. Det var till och med en uttalad ambition från den partiledning som satt då att radikalisera partiet. Man trodde att man skulle kunna mobilisera väljare på det sättet. John Friis, är inte det här en bra förklaring? Nej, men den stämmer ju inte eftersom man var... Jo, det gör den. Ja, det är klart att du säger det. Men året efter det Jimmy blev medlem var man alltså tvungen att förbjuda de här symbolerna. De namnen som jag räknade upp var alltså inte bara med i andra organisationer utan medlemmar i Sverigedemokraterna. Var det inte så, Jimmy? Jag vet inte vilka namn du räknade upp, men de här symbolerna som du pratar om, Björn, alltså det var ju, det vet ju både du och jag, vi har ju sett, inte minst så har man ju efterhand sett de här bilderna på olika yttre manifestationer där det kom den här svansen och skinnskallar och så. Och jag har aldrig sagt att den inte fanns. Det är ju helt uppenbart när man ser gamla tv-bilder att den svansen fanns. Jag tycker det var alldeles utmärkt av partiledningen att säga att vi vill bli av med den svansen. De kan hålla sig till de här nazistorganisationerna istället. Det tycker jag är alldeles utmärkt. Men de namnen som jag räknade upp av Robert Westerlund, Anders Klarström, Tina Hallengren. Ja, och det fanns enskilda individer i partiet som hade de här kopplingarna. Men de har ju heller aldrig haft några problem med att tillstå. Aldrig någonsin. Jag ser inte varför det är relevant idag. Vem som helst som tittar på vårt parti idag och jämför med hur det såg ut för 20 år sedan kan ju se att det har hänt väldigt mycket. Och mycket av det är min och den nuvarande partiledningens förtjänst att det är så. Kan man inte istället lyfta fram det? Ska jag dömas utifrån hur partiet såg ut när jag gick med en gång? Eller ska jag dömas utifrån vad jag har uträttat i partiet under de här 19 åren som jag har varit engagerad? Men Jimmy Åkesson, får jag ställa en fråga till dig då, eftersom du ifrågasatte detta med öppet rasistiskt. I partiprogrammet från 1994 så står det citat: Sverigedemokraterna vill stoppa all invandring av människor från etniskt avlägsna kulturer. Stora resurser måste avsättas för att skapa förutsättningar för att de som kommit hit till vårt land efter 1970 ska kunna återvända till sina hemländer inom en snar framtid. Mm. Det känns för dig helt på rätt sida om gränsen. Det är inte rasism, men däremot så tyckte jag att det var fel och jag arbetade också under flera år. Vi skrev ju om det här partiprogrammet 99 och då var jag en av de ledande personerna för att bli av med just den typen av direkt dåliga, felaktiga skrivningar som är helt orimliga att genomföra och som skulle orsaka en massa onödigt lidande för en massa människor. Så jag har aldrig stått bakom det. Däremot så naturligtvis det tar ju tid att förändra ett parti. Det sker ju inte över en natt, men ambitionen fanns där från den dagen jag gick med i partiet. Kan vi bara klargöra en sak så att det inte blir någon begreppsförvirring? Det som många undrar är varför du lockades av ett parti som då har nazistiska rötter, för det får man ju trots allt säga. Nej, det får man också beskriva då på vad man menar med det, att det har funnits enskilda individer med koppling till nazism. Ja, det tillstår jag, men att partiet har nazistiska rötter, det får du i så fall förklara närmare. Ja, det tarvar ju en ganska lång utläggning, men det ställer du i... Vi kommer med de här påståendena hela tiden om att vi är öppet rasistiska, vi har nazistiska rötter. En massa människor kommer med de påståendena. Jag har hört dem i snart hela mitt liv. Och det och jag är väldigt trött på dem när man inte kan tydligare förklara vad det är man faktiskt menar. Vi bollar den till Björn Friis. Vad har du att säga? Ja, nej, men om jag får bara en minut här. Så jag jobbade ju ganska mycket, tror jag Jimmy också kommer ihåg, med våra nationalsocialistisk fronts medlemmar i Karlskrona. Och där kan jag väl lite enkelt uttryckt säga att där mötte jag arga unga män som inte hade någon speciellt framgångsrik skola, dåliga vuxenrelationer, ingen annan arena där man dög. Och där medlemskapet i den här organisationen blev första gången man fick vara med någonstans. Många av dem hade ingen aning om vad nationalsocialismen var. Men Jimmy, du känner ju inte igen dig i den beskrivningen. Du har en akademisk bakgrund och så vidare. Du väljer att gå med i ett parti i mitten på 1990, eller i början på 1995, där det finns uppenbart nazistiska medlemmar. Och att då påstå det du säger att du inte visste vad du gick in i. Det är ju det som diskussionen handlar om. Det blir lite märkligt. Du tillhör ju Vänsterpartiet. Och vi kan ju prata 30-tal och sånt. Och det är ganska relevant i ditt fall också. Men, ja, men nu pratar vi om när du gick med i en organisation. Du kan ju självklart bolla det. Det blir ju inte trovärdigt med tanke på ditt eget partis historia. Men vi kan väl fråga Björn Friis om det då. Alltså, är det så självklart att en 15-åring som till exempel skulle gå med i Ung Vänster vid den här tidpunkten skulle ha järnkoll på Vänsterpartiets historia,
vad gäller tveksam demokratisyn, tätt samarbete med diktaturen i Östeuropa och så vidare? Jag svårt att göra, för jag valde att gå med i SSU när jag var en 16-17 år. Jo, men om du tänker dig en person som går med i Ung Vänster. Nej, men det är mycket möjligt. Men alltså, jag upplever ju inte Jimmy Åkesson, även i den åldern, som någon förvirrad ung man som inte riktigt kände någon samhörighet med samhället och så vidare. Utan jag upplever att Jimmy har valt intellektuellt att bli medlem i Sverigedemokraterna, därmed står för en rasistisk och främlingsfientlig politik. Att det var ett medvetet val, menar du? Jag är övertygad om det, och det tycker jag nästan känns lite pinigt att inte Jimmy kan erkänna. Nej, men jag erkänner naturligtvis att jag är med i partiet och att jag står för den politik som partiet har haft. Och sen har jag också jobbat för att förändra då vissa delar av den politiken, och det gör man ju när man går in i ett parti. När vi är tillbaka till det här med nazistiska rötter. Jag lockades av att det fanns en kritik mot invandringspolitiken och att det fanns en kritik mot Sveriges medlemskap i Europeiska unionen. Det var de två frågor jag tyckte var viktigast, och SD hade helt rätt linje i båda de frågorna, skulle jag vilja säga. Och därför jag har ju en ganska detaljrik kunskap om 1990-talets Blekinge. Och dina nazistorganisationer. Och faktum är ju, Björn, att de fanns i vår kommun som var nazister, de var ju mycket riktigt med i NSF eller vad det nu fanns. Och det fanns inget samröre er emellan? Nej, jag hade inget samröre med dem. Det var inte så att de producerade material till er som ni sedermera naturligtvis stoppade eftersom ni ville tvätta upp fasaden? Vad skulle det vara för material? Vad har du fått? Ja, trycksaker. Nej, men jag var ju med och jag var ganska vuxen. Vi tryckte våra trycksaker på kommunens kopieringscentral. Se där. Som alla andra föreningar. Emil Åkesson, du nämnde ju själv Vänsterpartiet. De har ju ändå hanterat sitt förflutna genom att skriva en vitbok om partiets förhållande till kommunismen. Skulle ni kunna göra något motsvarande? Alltså, jag tycker att det... För mig så var det viktigt när jag valdes till partiledare. Då lyfte jag självrannsakan och självkritik. Jag tycker vi ska våga erkänna egna misstag och så. Och det tycker jag också att vi har gjort i väldigt hög grad. Ja, men borde ni göra något motsvarande? Sen så absolut, det finns anledning att titta mer på det här. Det finns anledning att nyansera bilden. Därför att partiet var inte öppet rasistiskt. Det har inte nazistiska rötter. Men det har funnits problem kopplade till det här. Och det är absolut, den dagen vi känner att vi har resurser att göra någonting sådant, så är jag absolut beredd. Och så svaret är ja, en vitbok om partiets förhållande. Ja, eller någonting i den riktningen, absolut. Det tycker jag kan vara vettigt. Tack ska du ha, Jimmy Åkesson, partiledare i Sverigedemokraterna. Tack också Björn Fries, vänsterpartist med förflutet som socialdemokratiskt kommunalråd i Karlskrona.